Välkomna att fira högmässa idag på domsöndagen. Temat är Kristi återkomst. Välkomna ni som är här i kyrkan och ni som följer oss digitalt. Idag följer vi andra årgångens textläsningar och de finns på sidan 1569 i psalmboken. Kollekten idag är en församlingskollekt som går till julänglarna. Och kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid mässans slut. Att vi firar mässa innebär ju också att vi har nattvard. Och våra oblater är glutenfria och vinet alkoholfritt. Efter mässan idag är ni välkomna att stanna kvar på kyrkkaffe som är längst bak under oljeläktaren. Och så vill jag pålysa en fin konsert som blir ikväll med domkyrkans herrar som sjunger gregoriansk sång. Och det är här klockan 18. Låt oss be. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Då ska vi snart lyssna till klockringningen. Thank you.
Då får vi hälsa varandra välkomna i Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Jag låg vaken på nätterna och vågade inte somna eftersom jag var rädd för att komma till helvetet. Ja, det sa en ung man i en tv-soffa förra fredagen. Inslaget tog tag i mig. Det berörde mig på djupet. Och insikten om att troende människor kämpar med en rädsla för Guds vrede. En skräck över att bli dömda till den eviga elden. Men barn som växer upp i våra kyrkor ska ju aldrig någonsin behöva tvivla på Guds kärlek. Ingen ska tvivla på att de inte duger som de är. Eller känna att de behöver dölja vem de är och frukta att de kommer till helvetet bara för att de upptäcker att de älskar någon av samma kön, vilket var fallet med den unge mannen i tv-soffan. Den här söndagen är ingen dom i negativ bemärkelse. Tvärtom så speglar texterna hoppet. Hoppet om att slutet faktiskt inte är slutet. Och hoppet om att Guds kärlek, den övervinner all världens ondska. Så låt oss be och bekänna. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig, möt mig enligt ditt löfte. Att ta emot alla som söker dig. Och Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen.
helige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Vi ber Jesus Kristus som möter oss redan här, i de som hungrar och lider nöd och som ska möta oss som vår frälsare och konung vid livets och världens slut. Till dig ropar vi om barmhärtighet och nåd, idag och alla dagar in till tidens ände. Amen. Då ska vi få lyssna till dagens gammaltestamentliga läsning. Daniel i Gamla testamentet var känd för att kunna tyda drömmar och för att han själv fick många drömmar och syner. Vi läser om en sådan syn i Daniel 7 kapitlet, verserna 9-10. I en syn om natten såg jag, Daniel, tronstolar sättas fram och en uråldrig man slå sig ner. Hans kläder var snövita och håret på hans huvud var som ren ull. Hans tron var eldslågor och hjulen därunder flammande eld. En ström av eld flöt fram från platsen där han satt. Tusen och åter tusen betjänade honom. 10 000 och åter 10 000 stod där inför honom. Så tog domare plats och böcker öppnades. Så lyder Herrens ord. Thank you.
Epistelläsningen idag kommer ifrån Uppenbarelseboken. I Daniels syn fanns en domare. Johannes fick en liknande uppenbarelse på ön Patmos. Vi läser från Uppenbarelseboken, 20 kapitlet, verserna 11-21. Jag såg en stor vit tron och honom som sitter på den. Och jorden och himlen flydde inför honom. Och det fanns inte längre någon plats för dem. Och jag såg de döda, höga och låga, stå inför tronen och böckerna öppnades. Och ännu en bok öppnades, Livets bok. Och de döda dömdes efter vad som stod i böckerna, efter sina gärningar. Och havet gav tillbaka de döda som var i det. Och döden och dödsriket gav tillbaka de döda som var i dem. Och var och en dömdes efter sina gärningar. Och döden och dödsriket kastades i den brinnande sjön. Detta är den andra döden, den brinnande sjön. Och var och en som inte fanns uppskriven i livets bok kastades i den brinnande sjön. Och jag såg en ny himmel och en ny jord. Ty den första himlen och den första jorden var borta och havet fanns inte mer. Och jag såg den heliga staden, den nya Jerusalem, komma ner ur himlen från Gud. Redo som en brud som är smyckad för sin man. Och från tronen hörde jag en stark röst som sa: Se, Guds tält står bland människorna och han ska bo ibland dem och det ska vara hans folk. Och Gud själv ska vara hos dem och han ska torka alla tårar från deras ögon. Döden ska inte finnas mer. Och ingen sorg och ingen klagan och ingen smärta ska finnas mer. Ty det som en gång var är borta. Och han som satt på tronen sa: Se, jag gör allting nytt. Och han sa: Skriv, ty dessa ord är trovärdiga och sanna. Så lyder Herrens bud. Thank you.
Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så står skrivet hos Johannes evangeliet. Jesus sa: Fadern dömer ingen utan har helt överlåtit domen åt sonen, för att alla ska ära sonen liksom det ärar fadern. Den som inte ärar sonen ärar inte heller fadern som har sänt honom. Sannerligen, jag säger er, den som hör mitt ord och tror på honom som har sänt mig, han har evigt liv. Han faller inte under domen, utan har övergått från döden till livet. Sannerligen, jag säger er, den stund kommer, ja, den är redan här, då de döda ska höra Guds sons röst, och de som hör den ska få liv. Ty liksom fadern äger liv, så har han också låtit sonen äga liv, och han har gett honom makt att hålla dom, eftersom han är människosonen. Var inte förvånad över detta. Den stund kommer då alla som ligger i sina gravar ska höra hans röst och gå ut ur dem. Det som har gjort det goda ska uppstå till livet, och det som har gjort det onda ska uppstå till domen. Av mig själv kan jag inte göra något, som jag hör, så dömer jag, och min dom är rättvis. Jag följer inte min egen vilja, utan hans vilja som har sänt mig. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. I den röda lilla träkyrkan skulle man fira domsöndag. Personalen hade diskuterat hur man på bästa sätt får fram både det stränga men också det hoppfulla budskapet för den här dagen. Då kom någon på den lite udda idén att låta kören bära clownnäsor. Inte som ett spex, utan som det allvar och det hoppfulla som clownen kan visa oss på. Ingen kan vara mer ledsen eller gladare än en clown. Jag har hört talas om barnsjukhus som har sin egen clown. Clownen ger de sjuka barnen hopp, men samtidigt något allvarligt bär den med sig. Just den här domsöndagen så hade religionsradion hört av sig och ville komma till den lilla röda träkyrkan för att se, som de sa, om det fanns någon glöd på domsöndagen i Svenska kyrkan. Man hade en tanke om att det var det som var budskapet på domsöndagen. Det skulle gnistra från predikstolen. Radiofolket kom, såg och hörde kören som denna dag lät något nasalt på grund av sina näsor. Och budskapet, det var, liksom clownens budskap ofta är, allvar blandat med hopp och glädje. Precis så som den kristna tron kan få vara. Domsöndagen och söndagen en vecka före är ju de två sista söndagarna på kyrkoåret. Men det är också en söndag som har sitt sammanhang med söndagen som kommer och den tiden i kyrkoåret, adventstiden.
Domsöndagen handlar om att tiden är begränsad, men också om en framtid och om Guds rike. Det är en tid för eftertanke. Ordet dom i domsöndag kommer från fornsvenskans domber, som betyder att avgöra en fråga. Och det grekiska ordet för dom har med kris att göra. Jesus möter ofta människor i krisens mitt, där utgången kan verka ganska hopplös. Men mitt i krisen vänder Jesus krisen till nytt liv. Även om det kanske inte alltid är på det sätt som människor förväntar sig att det skulle ske. Ibland tänker jag att domsöndagen kan handla om det som inom konsten kallas för avgörande ögonblick. Decisive moment. Mästaren i det här hantverket är den franske fotografen Henri Cartier-Bresson, som med sin kamera till exempel kunde fånga en pojke när han just hoppar över en vattenpöl. Eller något annat sån här hastigt skeende då det gällde att fånga ett ögonblick. Men det gäller också att se och ta tillvara vilka alternativ som skulle kunna finnas just i det avgörande ögonblicket. Inget är valt eller bestämt. Allting ligger i den enskildes händer. Och det handlar om ett avgörande. I de stora händelserna i världen så finns också stora avgörande. Mitt i krisen ska människor mötas och livsviktiga beslut fattas. Domsöndagen har verkligen både ett skarpt och ett nära budskap. För domsöndagen är på riktigt. Domsöndagen berättar om det goda som finns i allvaret. Att livet faktiskt är viktigt och på riktigt. Att du och jag har ansvar för våra liv, men också för varandra. Att det spelar roll vad vi gör mot varandra, men också vad vi inte gör mot varandra. Det var inte för intet som på den tiden som vi hade någonting som hette Lutherhjälpen i Svenska kyrkan, att en av de stora insamlingssöndagarna var just idag. Ansvaret för medmänniskan, var hon än befinner sig, lyfts fram i ljuset av domsöndagens budskap. Och vi sjöng: dela med dig, bana väg för Herrens fred. När vi var ute på våra fastemarscher eller när vi satt vid lägereldar med ungdomarna. Många kommer säkerligen ihåg detta. Historiskt har väl domsöndagen kanske varit en dag av förskräckelse. En tung dag, som någon sa. Men precis som alla andra söndagar så rymmer den ändå ett evangelium. Och det märks alldeles särskilt i söndagens rubrik. Domsöndagens rubrik handlar inte om livets ändlighet i första hand. Ta vara på livet, det är snart slut. Det är mycket större än så. Domsöndagen handlar, som så många andra söndagar, om ett hörande. Den som hör mitt ord och tror på honom som har sänt mig, han har evigt liv. Det är inte så mycket Joe Hills ord från predikanten till slaven: you get pie in the sky when you die. Den som hör mitt ord. Hörandet har med görandet att göra. Mitt ord är evangeliet, det glada budskapet från livets Herre. Och det eviga livet är förvisso kopplat till livet efter detta, men det är också livet här och nu. När andra kyrkor i världen
har bytt namn på domsöndagen till Kristus konungens dag, så var det inte för att det skulle låta bättre eller att det skulle se snyggare ut på något sätt. Det var ett mycket medvetet ställningstagande mot auktoritära, framförallt extrema politiska system i världen. Det handlar om att människor inte ska behöva leva i misär och förtryck, utan redan här i livet få övergå från döden till livet, som Johannes skriver. Och det är ju något som gäller även för oss som lever till synes goda liv i ett fint land. Att varje dag få vakna upp och ta emot en ny gåva, en ny dag av möjligheter. Decisive moment. Vi ska inte och vi behöver inte döma någon annan. Våra egna liv är nog. Där det gäller att lyssna och att göra. Att låta evighetens sol lysa igenom och leda oss vidare på vår vandring genom livet. Det är det som är evangeliet idag på domsöndagen. Det är det som är det glada budskapet på Kristus konungens dag. Amen. Låt oss stå upp och tillsammans bekänna vår tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den heliga Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Guys.
Alltså den här kören alltså. Tack så jättemycket, vår egen änglakör Vox Maria under ledning av Eniken Berglund. Tusen tack. Ikväll så blir det mera musik här i kyrkan. Klockan 18 blir det gregoriansk sång, så hjärtligt välkomna då. Och nästa söndag då är det första advent, kyrkans nyårsafton. Och då blir det stor festmässa här i domkyrkan med anledning av att Karlstad stift fyller 375 år. Efter högmässan så blir det då glöggmingel på kyrkbacken, så får vi se. Det blir spännande. Och även nästa söndag så är det stor festkonsert klockan 18. Den böhmiska herdemässan som ni också är hjärtligt välkomna på. Vi kommer idag att ta upp en kollekt som redan är nämnt om julänglarna. Jag har bett Margit, vår diakon, att berätta lite om det. Hjälp fler barn i Karlstad att kunna fira en god jul. Vi vill genom Svenska kyrkans insamlingsprojekt Julänglarna dela med oss av det ljus och den glädje som kom till världen när Jesus föddes i stallet den första julen. Genom denna insamling vill vi sprida ljuset och glädjen till de barnfamiljer som inte har råd att fira jul. Det har vi gjort i 14 år. Tillsammans så samlar vi in pengar så att barnen i familjerna får uppleva en jul med julmat på bordet och julklappar att öppna. Vi samlar in pengar eftersom det är lättare att fördela gåvorna på det sättet. 100% av allt som samlas in delas ut till familjer i form av ett ekonomiskt tillskott som kan användas till julklappar och julmat. Och när jag gick hem i fredags, då hade 178 familjer ansökt om ekonomiskt bidrag från Julänglarna. Och då har vi varit igång i 14 dagar och vi har 14 dagar kvar där familjer kan göra ansökningar. Ja. Vi sjunger psalm 315. Thank you.
Vi ber. Gud, du som en dag ska torka alla tårar från våra ögon. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Levande Gud, hela jorden ropar efter fred och rättvisa. Kom till oss med det fredsrike som du har lovat, som vi inte förmår att skapa av egen kraft. Kom till fattiga och förtryckta, till ensamma och utstötta. Kom till den värld som är sliten och härjad och som behöver dig. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Herre, din kyrka drömmer om att se dig som du är och att uppleva hur du i härlighet leder den himmelska församlingen. Du är vår hede. Led oss till den dagen då vi får möta dig. Kom och befria oss och ge den eviga glädjen och freden till ditt folk. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Livets Gud, dina barn vill möta dig i paradisets fulla glädje. Kom snart med den dag då all gråt ska tystna och alla tårar ska torkas från våra ögon. Låt våra liv idag vara en tid av förberedelse i kärlek och omvändelse, så att vi är redo den dagen du kommer. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Man kan ligga kvar. Gud, vi ber för vårt stift och för våra församlingar. I Borgågemenskapen så ber vi idag särskilt för kyrkan i England och St. Edmundsbury och Ipswich stift med biskop Martin Seely och biskop Mike Harrison. Och för den skotska episkopala kyrkan och Aberdeen och Orkney stift med biskop Anne Dyer. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för dem som har döpts i vår församling. Vi ber för Hjalmar, för William, för Alba och för Linus. Låt dem få växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer nu och alltid. Och Gud, tack för kärleken och för gemenskapen mellan människor. Idag ber vi särskilt för Marcus och Rosanna som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Och Gud, din nåd bär genom liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. För Oskar Gustav Ville Andersson, i en ålder av 89 år, en månad och 18 dagar. Och för Karin Ingeborg Johansson, i en ålder av 83 år, 8 månader och 14 dagar. Tack Gud för allt som de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek.
Tack Gud, du som är A och O, början och slutet, och som håller tiden och evigheten i din hand. I Jesu namn. Amen. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. I honom ger du oss en framtid och ett hopp. Vi vakar och ber om din stora dag för ögonen och firar denna nattvard som himmelrikets måltid, för att en gång få göra det på nytt i ditt rike. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga.
Gud, i Kristus går du från tomhet och död och gör det omöjliga möjligt. Ge oss liv så som du gav honom livet. Räck oss i detta bröd och vin din välsignelse och kärlek. Den natt som han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, din kärlek bär allt. Sänd din ande till oss och till brödet och vinet. Kom och gör världen hel. Din är all ära och härlighet i evighet. Amen. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Kom, allt är tillrätt. Thank you.
Låt oss tacka och be. Lovad är du och välsignad i evighet. Lovad är du som bjudit oss till denna fest. Lovad är du som vakar över oss och som är med när evighetens sol stiger över tidens horisont. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Tag så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Låt oss gå i frid i vår Herre Jesu Kristi namn.